Hej och välkomna. Då är det dags för sista föreläsning på den här gången om analys av populärmusik. Och vi går rakt på sak. Populärmusikanalys, hur och varför. Alltså, analys generellt handlar ju om ett, att ta reda på saker. Två, att berätta för någon vad man har kommit fram till. Så enkelt och så svårt. Saker, vad är det för något? Alltså, vad är det man vill veta? Och berätta för någon, vem är denna någon? Och det kanske ska sägas direkt på en gång i samband med den uppgift som ni har, inledningsuppgiften, att denna någon är en akademiskt bildad publik. Det är liksom den värld vi rör oss i här. Frågan blir då, hur gör man då musikanalys för en bildad akademisk publik? Musikanalys generellt, och det vill då säga traditionellt, det vill säga den typ av analys som vi har sysslat med i verkstudier tidigare under terminen, handlar ju då, kan man säga, om att studera harmoniska förlopp, studera verksstruktur, och i vidare bemärkelse dess innebörd, betydelse, dess skönhet, dess estetik, beroende på vilken tradition det är skrivet i förhållande till. Så att Schönbergs estetik ser helt annorlunda ut än Mozarts, men frågorna är i viss mån de samma. När man kommer till populärmusiken så blir det ytterligare en fråga, hur gör man det här med när det gäller populärmusik? Och det är det vi ska prata om idag. Fast det finns en fråga till som kanske går före detta, och det är varför skulle man göra detta med populärmusik? Vad är det man vill uppnå? Vad vill man vinna med att analysera populärmusik? Och den underförstådda eller explicita förklaringen måste ju då vara att på något sätt så förstår man musiken bättre genom att analysera den. Och varför ska man förstå musiken bättre? I slutändan så handlar det ju då om att göra världen till ett bättre ställe för en själv och därmed också för andra. Det är liksom den ultimativa syftet med analys, att det ska bli ett bättre ställe det här. Och hur gör man då det med populärmusik? Vi ska snabbt dra populärmusikanalysens historia. Och den är, ett nyckelord där är motstånd. Både motstånd ifrån den etablerade musikvetenskapen mot detta otrevliga, nya, populära, kommersiella som dök upp, som spelades av snuskiga, skitiga spelmän och andra som tjänade massa pengar på det här. Men också efterhand en motstånd ifrån den gryende populär musikvetenskapen mot de etablerade formerna för musikvetenskap. Så att om man nu diskuterar musiken i termer av inommusikaliska eller utommusikaliska drag, inommusikaliska är det vi har sysslat med i satslära och verkstudier, alltså det man ser i noterna, mot det som man inte ser i noterna och kanske inte ens hör, utan snarare handlar om hur används musiken. Alltså om man sätter upp en axel mellan musikanalys och sociologi, där musikanalys klarar sig utmärkt utan att man vet någonting om hur musiken har använts i samhället, och sociologin klarar sig utmärkt lika utmärkt utan att man vet ett dugg om vad som står i noterna eller ens hur det låter, men där man alltså studerar användningen av musiken, så har populärmusikvetenskapen en viss tradition för att positionera sig närmare sociologin än musikanalysen, för att uttrycka det milt. Det har faktiskt varit en explicit motvilje mot att studera själva musiken. Man har istället
i viss mån i en sorts hegemonisk kamp om marknaden, alltså om området, så har man absolut inte velat studera själva musiken. Det har alltså varit ett nedprioriterat material, och det har medfört att hela det musikanalytiska perspektivet har varit ett nedprioriterat studieområde inom populärmusiken. En annan anledning till det kan ju vara att populärmusik kanske inte alltid motsvarar de samma eller har samma nivå av komplexitet och så vidare som den klassiska musiken. Så att man kan ställa sig frågan, vad ger det egentligen att analysera populärmusik? Om man har kommit fram till att en sång har tre ackord och att de kommer i en viss ordning och att melodin följer ackorden och så vidare, så ja, man kanske inte vunnit så förfärligt mycket. Så det har också spelat med att en sorts misstanke mot, kanske både från den etablerade men även från den nya populärmusikvetenskapliga sidan, en misstänksamhet eller en misstro på värdet och nyttan av att hålla på att analysera populärmusik. Det är mer spännande att se hur används musik i ungdomskulturer och så vidare. Men vi ska göra ett försök idag ändå. Det kan vara värt då att dels fråga sig, vad är det populärmusiken gör som den klassiska inte gör? Då kan man tänka sig flera saker, till exempel det kan få en att vilja dansa om man är lagd åt det hållet. Och eventuellt också det som då kanske följer av dansen utan att man ska gå i detalj på det. Det kan ju kanske leda en till att vilja slåss eller marschera eller sådana saker, alltså uppeldna känslor på ett kanske mer direkt sätt än vad både Beethoven, Mozart eller Schönberg kan förmå. Som en tredje punkt så har jag skrivit enkel njutning, och det ska inte ses nedsättande nödvändigtvis. Alltså, det är väl ingen tvekan om att om man jämför Schönbergstycket från förra veckan med till exempel Britney Spears, Oops, I Did It Again, så representerar Britney förmodligen en mer tillgänglig, enklare, inte så, det kräver inte någon stor insats att sätta sig in i Britney Spears. Medan Schönberg ska man kanske lyssna på en hel del gånger och sen är det fortfarande inte säkert att man får något utav det. En fjärde punkt, snabba stålar, det får representera alla de utom musikaliska fördelar och funktioner som den populärmusiken har och som inte har någonting med själva musiken att göra men ligger i randområdena. Motsvarande kan man ju fråga sig vad de båda två gör. Vad gör både populärmusiken och den klassiska musiken? Allra först och fundamentalt och grundläggande sett så är båda innebördsbärande ljud som är organiserad på ett meningsfullt sätt. Det låter kanske lite pretentiöst att säga det så, men alltså, all musik är ju organiserad ljud. Det är Edgar Varés berömda definition av musik. Jag har då lagt till att det är organiserat på ett meningsfullt sätt för att skilja det till exempel från dunkandet ifrån en maskin eller larmet ifrån en motorvägs avfart, som alltså inte är organiserat på ett meningsfullt sätt, skulle jag vilja säga. Men alltså innebördsbärande ljud. Det gäller oavsett om det är Britney Spears eller Schönberg. Ett visst mått av spänning, båda den typen som vi har pratat om, till
tröttsamhet och om dominanter och tonikor. Men även en mera, en bredare blick på spänning, på energi, på alltså man kan både tala om trumspel och ylande gitarrsolon som uttryck för spänning. Och på något sätt så handlar det väl oavsett om kommunikation, uttryck. Och där som en parallell till det ligger också föreställningen om skönhet, eller om man inte vill prata om skönhet så åtminstone värde av någon form. Alla dessa aspekt bör kunna komma med om man ska göra en analys av ett stycke musik, oavsett om det är inom populärmusiken eller inom den klassiska. Så sammantaget, det handlar om att uttolka meningsfull mänsklig aktivitet, och då är vi tillbaka igen till rumpnissedoktrinen. Varför gör de på detta viset? Och vad är då skillnaden? Om man skulle sammanfatta skillnaden mellan populärmusikanalys och klassisk musikanalys. Den allra mest omedelbara som jag har antytt genom jämförelsen mellan Britney och Schönberg är skillnaden mellan uppskjuten och omedelbar behovstillfredsställelse. Lite som att läsa en roman på 500 sidor eller en tidningsnotis. Båda texterna kan handla om samma sak, men skillnaden är ändå rätt stora. Det är inte alltid att man vill tränga sig igenom 500 sidor. Och det är inte alltid att man tycker det räcker med en tidningsnotis. Som punkt nummer två, populärmusik är mindre stiliserad än den klassiska musiken. Och vad jag menar med det, det blir förhoppningsvis klarare framöver. Men jag har det med på listan redan här. Jag återkommer till frågan. Man kan oavsett säga att den är mindre abstrakt och mer fysisk, alltså. Ja, jag återkommer till det. Och som en tredje punkt, distinktionen mellan harmonik å ena sidan och det lite mer utflytande sound på andra. Och särskilt den sista distinktionen blir viktig eftersom klassisk musikanalys i stort sett alltid har haft den harmoniska aspekten som en central beståndsdel. Oavsett om man studerar melodibildningar eller formdelar så handlar det på något sätt alltid ändå om harmoniken. När sidotemat kommer in i en sonatform så har vi bytt tonart också, och det är det som definierar sidotemat mer än hur det rent faktiskt klingar och så vidare. Och detta sound då som intar den motsvarande centralposition inom populärmusikanalysen. Vad är då detta sound? Ja, man kan närma sig på olika sätt, men den text som ni ska läsa både inför det här passet eller i anslutning till det här passet och till uppsatsen ni ska skriva. David Mackins text om att analysera populärmusik tar utgångspunkt i ljudvärlden som en representation av livsvärlden, alltså den värld som skapas i musiken genom de ljud som inspelade eller klingande ljud och som på något sätt förhåller sig till den värld som vi lever i utanför musiken. Och det är den kopplingen som jag menar är mer direkt och mindre abstrakt i den populärmusiken än i den klassiska. Mackin går då tillbaks på begreppet soundscape som
Murray Schafer, tonsättare och musikforskare, har fått äran av att ha myntat i 1977. Det stämmer inte helt, det fanns tidigare, men det kan vi strunta i. Alltså, soundscape definierat som den akustiska miljön, alltså ljudmiljön som omger oss. Och den som först använde ordet soundscape var någon som kom från arkitekturen och från stadsarkitektur och som pratade om helt konkret den akustiska miljön vi rör oss i. Det som skiljer soundscape, så som det används inom populärmusiken, från en mer allmän studie av akustisk miljö är att det finns en människa där som uppfattar den. Det är alltså den akustiska miljön så som den uppfattas av en människa. Och i kontext, alltså i den kontext det uppträder i. För att närma sig det komplexet så talas det i soundscape-sammanhang om de här tre begreppen, figure, ground och field. Det ska sägas att den beskrivning av det som görs i Mackins text tycker jag är rätt dålig. Om man jämför beskrivningen av ground och field så står det nästan detsamma där. Och det handlar mest om hur framträdande och hur ljudstarkt ett instrument eller ett klingande beståndsdel är i ljudbilden. Jag tror ett bättre sätt att beskriva det på är, och jag försöker illustrera det här nu med en bild, till exempel den här pissoaren som Marcel Duchamp ställde ut på 20-talet och blev lite dödsstöten för det skönhetsbaserade konstbegreppet. Det är en annan föreläsning, men du förstår den här då som representant för figure, alltså föremålet för vårt intresse. Det som står i centrum för vår uppmärksamhet. Ground kan man då tolka ganska bokstavligen som det som figuren vilar på. Om det nu till exempel är ett rytmkomp eller en gitarrslinga eller gitarrkomp generellt. Alltså det som figuren vilar på. Medan field kan man tänka sig som de ljud som ger oss möjlighet för att bilda oss ett rum. Bilda det rummet där figuren befinner sig. Om vi tar det i text, alltså figuren är det musikaliska objekt som har vårt huvudintresse. Det kan vara en melodi, ett intressant rytm, det som står i centrum för vår uppmärksamhet. Ground, det som detta objekt vilar på, trumkompet eller baslunket, gitarrkompet och så vidare. Och field, de ljud som gör att vi uppfattar den värld figuren finns i. Och detta sista är det som är svårast att analysera, eftersom det är mest fysisk och här är vi återigen tillbaka till soundet. Mackin opererar då, eller inledde med att beskriva soundscapet, lägger då sen till två ytterligare begrepp eller dikotomier eller rörelserum eller hur man ska beskriva det. Det ena är föregrund och bakgrund. Vilka instrument träder i förgrunden, vilka träder mer i bakgrunden. Mer komplicerat är det inte än så, och det är ganska givet att det som träder i förgrunden också är framstår som mera viktigt. Åtminstone mera uppmärksamhetskrävande. Medan det som träder i bakgrunden, ja, ligger i sakens natur att det kräver mindre uppmärksamhet. Är mindre centralt för vår uppmärksamhet. En annan distinktion är mellan lo-fi och hi-fi. Och det är också som det låter. Hi-fi är där varje ljud framstår
klinkande klart, medan lo-fi är ett lite mer grötigt sound där man inte nödvändigtvis hör varenda liten rörelse upp och ner på gitarrbrädan. Inte hör varje viskning, utan snarare möjligen är ljuden mer sammanblandade, möjligen är de mer dynamiska. Man kan väl i viss mån översätta det med hur nära eller långt borta står mikrofonen. Hur troget återges det enskilda ljudet i förhållande till ljudmassan som helhet. Det han skriver om dessa två förgrund, bakgrund och lo-fi hi-fi ska ni bara läsa, och jag tänker inte gå så mycket mer in på det. Jag tänker istället fokusera på den lista på 8 ljudkvaliteter som han listar upp. Och för att gå vidare in på det, det första exempel som han nämner och som också finns med på spellistan, David Grays Babylon, där han diskuterar hur det börjar med en gitarrslinga som när den uppträder först är det enda vi hör, så därför har den vår fulla uppmärksamhet. Sen är det ett litet rytmkomp som hela tiden håller sig snett i bakgrunden. Men sen när rösten väl kommer in så är det den som tar figurpositionen. Alltså rösten får nästan automatiskt företräde. Och då kan man fråga sig varför. Är det därför att den är bärare av begreppsligt innehåll? För att det är så vi kommunicerar? Eller är det bara för att det är mixat så? Han nämner också att inom vissa genrer, inom metal och sånt, så kan rösten ha en mer tillbakadragen betydelse. Ska spela början på Babylon så kan ni se om ni håller med om att det är så, att alltså vad som har figurpositionen varierar över förloppet. Friday night, I'm going nowhere. All the lights are changing, green to red. Turning over TV stations, situations running through my head. Looking back through time, you know it's clear that I've been blind, I've been a fool. Om man ska sammanfatta förloppet ska man säga att gitarren har center stage från början. När pianot kommer in så väcker det en plötslig snabb uppmärksamhet, men det träder väldigt snabbt också tillbaks i bakgrunden, så gitarren är det som intar figurplatsen ända fram till rösten kommer in. I samma ögonblick som rösten kommer in, så har jag det i alla fall, så glömmer jag nästan bort den här gitarrfiguren. Den försvinner. Den träder in i bakgrunden och blir snarare, ja, då kan man diskutera om den ingår i ground eller field. Jag skulle säga att den ingår i ground. Den är del av det fundament som figuren, det vill säga rösten och melodin, vilar på. Men när Mackin beskriver det så säger han att den träder in i field. Att gitarren går från figure till field. Vad menar han med det? Jag tror att vad han menar är att det är en del saker utöver själva det musikal, eller det som kan fästas i noter ved den gitarrslingan och hur den används, hur den mixas, som är mycket centralt för hur vi uppfattar det här spåret. Och det är nämligen att den träder i bakgrunden inte bara genom att den
mixas kanske lite lägre. Men den mixas också så att det uppfattas som längre bort. Det vill säga, genom det sättet som den gitarrslingan mixas så uppfattar vi ett rum. Alltså helt, helt konkret, vi uppfattar det som att vi befinner oss i ett rum där gitarren är längre bort och rösten är väldigt nära oss. Och det är det som får representera då dessa ljudkvaliteter som Mackin listar upp. Och vi ska gå igenom dem en och en, bara först några generella observationer. Han diskuterade under rubriken erfarenhetsbaserad innebörd, till skillnad då från det som vi vet genom yttre beskrivningar eller genom genretillhörighet och så vidare. Om man spelar irsk folkmusik så vet vi bara genom det, så vet vi en hel massa om hur vi förväntas förtolka den här musiken och uppleva den. Men den erfarenhetsbaserade innebörden handlar om en innebörd som är knuten till de ljud vi hör och inte till vad vi vet om dem annars. Det är 8 kategorier som alla handlar om hur ljudkvaliteter kan betyda något som ljud. Alltså inte som symboler på något eller sånt, men det är själva ljuden som har betydelse. De är alla knutna till kroppen, till rösten på något sätt. Och de är alla knutna till kroppen i dess omgivningar. Ja, återigen kontexten. Dess plats i tillvaron, i rummet, i livsvärlden. Helt generellt, det kan handla om, och nu är vi nere på helt grundläggande företeelser som man kanske inte direkt tänker på när man hör en poplåt. Men alltså förhållande till andra, vem känner man sig nära, vem vill man umgås med, vem är man hotad av, vem representerar busen i tredje klass i lågstadiet, vem vill man bestämma över, vem vill man ha makt över, vem är Hitler och vem är Britney. Relevanta begrepp i det sammanhanget kan vara avstånd och närhet, makt, hierarki, intimitet, emotionalitet, kön kan vara en aspekt, tilltal, alltså hur talar man till tillhöraren, är det ett ljudvärld som skapar sammanhållning eller skapar en splittring? Vill vi samla de som hör på och vill vi ingå i det sammanhanget, eller vill vi skapa ett avstånd till dem och skapa splittring mellan dem? Framhäver det en gruppkänsla eller en individkänsla? Alla dessa saker kan man försöka närma sig då genom dessa kategorier. Som är försök till att beskriva ljudvärlden som en stilisering av livsvärlden. Alltså som en medveten reduktion av komplexitet. På samma sätt som en streckgubbe representerar en människa. Även om alla ansiktsdrag och allt sånt är borta. Men vi känner igen det som en människa. Och på samma sätt så kan man betrakta ljudvärlden i en låt som i någon mån en stilisering av den livsvärld som låten klingar i och som vi lyssnar på den i. Mackin nämner flera gånger skillnaden på Sex Pistols och Anarchy in the UK och David Gray då, som den där Sex Pistols förstås som punken och som det hårda och David Gray som det lite snällare, välproducerade. Och vill man använda lo-fi och hi-fi så är det väl ingen tvekan om att Sex Pistols förstår för lo-fi och David Gray för hi-fi-aspekten. Men om man ska gå närmare och se, vad är skillnaden? Vad betyder den? Alltså vad betyder soundet hos Sex Pistols och hur betyder det? Det är där att dessa kategorierna kan ses som ett försök att systematisera den frågan. Nå, mycket snack. Vi ska gå in på dem en efter en. Första kategori är spänning.
Och då handlar det alltså både om den om energispänningsnivå lite som i en elledning och rent fysisk spänning i stämbanden eller i en gitarrsträng. Det kan motsvara en skala mellan fritt och bundet där en stor spänning kan uppfattas som att något är bundet. Det kan också, eller man kan beskriva det som avslappnat eller anspänt. Det är ett annat sätt att beskriva det på. Vila, spänning. Och här kommer vi till det första exemplet på det som jag tycker är det spännande och givande med Mackens kategorier. Och det är nämligen att ingen av hans 8 kategorier har en entydig betydelse. Hög grad av spänning kan å ena sidan indikerar kontroll, återhållsamhet, alltså att man lägger band på sig själv. Det kan vara aggression, lössluppenhet, känslolöshet, kyla, alltså när Sid Vicious vrålar om Anarchy in the UK, så kan det vara, det är mycket spänd, anspänd, men det kan också vara uttryck för en viss kyla eller känslokallhet. Men det kan också representera motsatserna, osäkerhet i förhållande till att man vet inte vad som kommer att hända. Alltså en klassisk del av definitionen på spänning. Okontrollerbarhet, när dyker zombien ut bakom hörnet. Extrem känslosamhet, alltså om det är spänningsfyllt så kan det representera både känslolöshet och känslosamhet. Det kan indikera kontroll eller osäkerhet. Så det är alltså inte en checklista där man kan korsa i, okej, här var det spänning, då betyder det det och det. Utan det är en lista över punkter där man med fördel kan leta. Men det är inte givet vad det betyder när man väl har hittat det. Men man får en hjälp i att hitta intressanta saker att titta efter. Nästa punkt. Raspiness eller raspighet beskriver eller definierar Mackin som andra ljud än själva tonen. Alltså man skulle kunna kalla det störande ljud. Alltså om man alltså skit, distorsion, distade gitarrer. Där distorsionen till och med kan bli så kraftig att det överdöver själva tonen som det är en distorsion av. Och vad representerar det då det? Ja, aggression, upphetsning. Hos Mackin får det en hel rad av olika betydelser där raspigheten i ljudet får representera någon form för realistisk verklighetsbeskrivning. Och då är det punken som får stå för den sidan. Alltså, världen är skitig. Och det får den vara då i en musik som tillåter sig att vara raspig och distorterad. Å andra sidan hittar man då den rena teknologiska moderniteten och han, Mackin, gör en poäng utav att när synth-poppen väl kom på 80-talet så försvann mer och mer den här raspiga distorsionen från till exempel punken. Så skit, aggression. Men det kan även, raspighet kan även signalerar intimitet. Och då kommer vi inte utan om Britney Spears. Här har vi början på Oops, I Did It Again. I think I did it again.
We're more than just friends. Oh baby, it might. Där har vi ju den, kanske det som är mest kännetecknande över just det spåret är ju Britney Spears, det heter väl Vocal Fry, alltså hennes i hennes knittrande röst eller ansatser till jag kan inte ens härma det, som ju måste kunna sägas tillhöra raspighetsaspekten. Det är ljud, andra ljud än själva tonen. Men håll med om att det har ett visst aspekt av intimitet. Alltså intimitet och engagemang. Det intressanta med det här spåret är att den Vocal Fry som vi hör så tydligt i det här spåret, den är inte skapad, men den är förstärkt i studion. Max Martin la på en guiro, en sån här. Om man inte riktigt vet hur den låter så är det här ljudet. Just för att förstärka den intima karaktären i hennes vokal. Om man inte vet det så hör man det som att här har vi en intens, intim, engagerad tjej som säger något till oss. Har man väl hört det så kan man inte låta bli att höra det. Vi tar det en gång till. Did it again? I made you believe we're more than just friends. Oh baby, it might seem. Så raspighet kan betyda aggression och skit, men det kan också betyda intimitet och närhet. Det är upp till analytikern att ta reda på vad betyder det här i det här fallet. Punkt 3, nasalitet. Helt konkret, mera av ljudproduktionen i rösten går via näsan än vanligt. Och det vill då säga, det är alltså en röstbehandling utöver det vanliga. Och det betyder att en nasal röst drar uppmärksamheten åt sig. Som, här är det något utöver det vanliga. Här är det inte en vanlig, normal, neutral röstbehandling, och det betyder kanske att det är inte något vanligt normalt som sägs heller. Och hur kommer nasaliteten till? Ja, det kan vara genom anspända ansiktsmuskler, klagan och stön. Man kan tänka sig att om ansiktet är förvridet, till exempel i vrede, så kan det resultera i en nasal röst. Det kan också vara åt andra hållet, babyspråk. När man talar till en baby, det blir en lite naiv röst så där, eller till och med dialektalt med gnällbältet. Här har vi Robert Gustafsson som Mjölby. Ja. Ja, det är det. Stick från stan för fan, det är det. Ja. Det är det. Det blir väldigt de låter det här de drar på ålen och så. Ja. Åna liksom, höger, vänster. Här går man och glaner gator på gatan. Men knulles med sig roligt, för det aldrig gör det. Ja. Men det finns även då i punkattityden, som jag sa, som signal för förakt eller aggressivitet. Gray nämner hur Sid Vicious, nej, Mackin nämner hur Sid Vicious låter i sin återgivning av Frank Sinatras My Way, där han i inledningen sjunger överdrivet och förlöjligande öppet med en väldigt röst eller halsklang, medan när punkbandet kommer på så blir
rösten omedelbart påfallande nasal. And every highway has it, much more than this, I did it my way. Det här är alltså två vitt skilda betydelser, innebörder som nasalitet kan ha. Som en tredje så kunde man nämna Bob Dylan och den påtagna nasaliteten som han lade sig till med den när han började spela folkmusik. Som ett tecken på en okonstlad folklighet, en ärlighet. Här ska inte vara någon konstlad skönsång inte, utan här är det direkt från hjärtat. Här är det nästan en vanlig röst utan sång alls. Kan också relateras till vad som sagt tidigare om raspigheten som uttryck för den okonstlade tillvaron, verkligheten så som den rent faktiskt är. Nästa punkt på listan, register. Den är väl inte så mycket att säga om egentligen, mer än att ett högt register kan tyda på energi eller också på lätthet. Alltså vrålar man upp i det högsta registret så är det uttryck för en högre energinivå än om man mullrar långt ner i basen. Och motsvarande kan det också ackompanjeras av en distinktion mellan lätthet och en allvarlig tyngd. Här kan det också finnas helt naturligt en distinktion mellan könen. Eftersom kvinnoröster ju normalt ligger en del högre än mansröster. Skulle man gå längre in på det så kunde man diskutera skillnaden mellan en hög mansröst och en hög kvinnoröst. Alltså ta till exempel de höga skrikiga falsettonerna i hårdrock. Och jämför med till exempel höga kvinnoröster i opera till exempel. Nattens drottning. Bara som ett exempel. Som nästan ingår i populärmusiken. Det kan vara en intressant infallsport till att studera hur uppfattar vi egentligen skillnad mellan könen i musik. Nästa punkt. Luftighet. Och där kan man fråga, när är det man hör någons andedräkt? Ja, det är väl antingen när man är helt nära. Och det betyder då att luftigheten får en intim, när innebörd. Gärna också över mot, och nu ska jag nog låta bli att behålla den rösten, över mot sensualitet, erotik. Åtminstone i alla lägen intensitet. Det är för mycket intensitet där, säger jag. Men alltså luftighet på rösten är ett tecken på närhet. Men det kan också vara ett tecken på nästan det motsatta, alltså att man är helt utmattad. Alltså som en energiurladdning. Man kan jämföra två versioner av God Save the Queen. Först Sex Pistols. Det blir mycket Sex Pistols här, men det kan alltid vara helt fel.
man hör en del andetag, man hör i den mån man hör rösten så hör man det förmodligen mera som uttryck för energi intensitet än av en särskild närhet. Kontrastera då med den här inspelningen av samma låt med den franska bossa nova duon Nouvelle Vague. God save the queen, a fascist regime. It made you a moron, a potential age bomb. God save the queen, she ain't a human being. There is no future. De här två låtarna kunde man mycket väl analysera utifrån de flesta av de kriterierna som jag har tittat på hittills. Men i det här, jag tog den då här med förhållande till luftighet. En intressant fråga som jag bara kastar ut här nu är i vilken version hör man frasen a fascist regime som mest påfallen, mest kanske chockerande eller kontroversiell. Det är klart, idag är ju Sex Pistols närmast del av en kulturell kanon, så man blir inte chockerad av att höra dem sjunga om drottningen som ett, och hennes fascistiska regim. Men jag vågar påstå, åtminstone som en möjlighet, att i Nouvelle Vague-versionen, så just därför att det ljudmässigt signalerar intimitet, sensualitet, erotik, intensitet, så blir kontrasten till det som orden utsäger desto tydligare. Ingen blir chockerad över att höra Sex Pistols sjunga det, men när Nouvelle Vague sjunger det så framstår det plötsligt som om man hörde det för första gången. Möjligen. Nästa kriterium, ljudstyrka. Också relativt självklart att det är en skala som går ifrån makt till svaghet. Mackin diskuterar då ljud som ett sätt att inta eller ockupera rummet. Det kan vara kyrkklockor, det kan vara polissirener, det kan vara jetflyg som gör att allt samtal måste stilla av. Bikers, motorcykelförare som drar på lite extra bara för att de kan. Han nämner också seden med eller beteendet med att vända högtalarna ut genom fönstret och spela på högsta volymen. Jag vet inte om det är någon här som har gjort det eller omvänt som inte har gjort det. Jag minns inte om jag har gjort det, men jag tror inte det. Jag är en mycket stilla och försiktig person. Men det skulle då, eller en ghettoblaster på stranden, ett sätt att ockupera rummet som då sker i första hand genom ljudstyrka. Och det motsatta blir då alltså en låg ljudstyrka. Behöver inte att betyda svaghet. Det kan också vara ett sätt att signalera intimitet, återigen. Hemlighet. Om någon viskar något till en, så är det inte bara att det är luftigt, men det är även ljudsvagt. Så man måste vara närmare för att höra vad som sägs. Om någon vrålar en in i örat, så är själva ljudstyrkan ett tecken på närhet, men även motsatsen kan alltså signalera närhet. Så återigen, ett kriterium, två
vitt skilda förtolkningsmöjligheter. Nästa punkt, vibrato. Återigen är det dubbeltydigt. Det kan signalera känslosamhet, emotionalitet. Eller det kan signalera något mekaniskt eller konstigt. Och återigen så kan både närvaron och frånvaron av vibrato både betyda något mekaniskt oemotionellt eller motsatsen. Röstvibratot kommer ju som Mackin nämner förmodligen ifrån upplevelsen av att skaka av själva. Därigenom får det automatiskt också skapar associationer till emotionalitet. Men ett rent mekaniskt vibrato kan då leda tankarna hellre hen emot en maskin som står där och svänger mekaniskt utan att det finns tillstymmelse till emotion i det. Å andra sidan så kan frånvaron av vibrato, alltså av en konstfull, ett konstfullt sångsätt, signalera någon sorts äkthet, närhet på samma sätt som nasaliteten och raspigheten gör det. Allt det här tycker jag sammanfattas ganska väl av Kraftwerks låt Computer Love. Det kan vara värt att ta upp Kraftwerk i dessa dagar när Florian Schneider just har dött. Det är ju då en i serien av många låtar där fascinationen och i och för sig rätt lekfulla behandlingen av inte så mycket computerns möjligheter som den kulturella positionen som den fick. En annan låt på samma skiva handlar om My Pocket Calculator och är mycket rolig och ja. Computer Love handlar då om Computer Love och mycket typiskt så har syntstämman i inledningen en vibrato på sig som alltså då både samtidigt signalerar det oemotionella, alltså det är trots allt en computerkärlek här och det är alltså inte kärleken till computern, det är computerns kärlek, samtidigt som det då är kärlek och alltså är det emotionellt och vibrato. Sista punkt på listan är eko eller reverb. Och det är nog den kategorin, den av kategorierna som mer än någon annan effekt placerar lyssnaren i en tredimensionell värld. Vi orienterar oss ju i det tredimensionella rummet genom bland annat genom öronen. Och eftersom öronen sitter på varsin sida av huvudet så hör vi alltså ljud olika starkt beroende på om det kommer från höger eller vänster och vi kan också lokalisera det som varande långt borta eller närmare. Ju närmare det kommer, det är precis som med ögonen, ju närmare det kommer desto större betydelse får förskjutningen mellan ögonen och öronen. Så nära ljud
uppfattar vi tydligare i rummet än ljud som är längre bort. Det här kan illustreras genom följande lilla exempel. Första exemplet är en totalt flat ljudbild där det inte finns eko på någon. Det är tre stämmor, det är dels ett rytmspår. Dels en flöjt som kommer på senare och någon sorts klick track i bakgrunden. Först är det då helt utan eko. Helt platt ljudbild. Låter så här. I andra versionen har det lagts på eko, olika kraftigt eko på de tre instrumenten. Och då skillnaden blir då som man har en tvådimensionell bild till den här tredimensionella figuren. Man kan notera sig att ljudstyrkan har inte ändrats mellan de två instrumenten. Det är enbart mängden av eko på dem. Som gör att vi omedelbart uppfattar flöjtmelodin som liggande längre bort. Och trumman som någonstans däremellan. Och därigenom, alltså enbart genom att justera på de ljuden så upplever vi de här två exemplen som skillnaden mellan en tvådimensionell och en tredimensionell rum. Alltså genom mängden av eko så skapar vi ett rum och inte bara en yta. Ekot har också andra effekter, alltså genom att det skapar illusion av en rymd, ett utrymme, en plats. Så kan det också skapa associationer till bestämda rum som har denna funktion. Till exempel en katedral. Och det är ju ett billigt trix att lägga på lite katedralklang, lite reverb, för att få det att låta lite mer heligt-ish. Här kommer ett litet exempel som jag vet att det är fallet därför att jag var närvarande när det gjordes. Det är min julhit som jag gjorde för några år sedan, som är alltså en gregoriansk version av Rudolf med röda mulen, som alltså är insjungit på mitt kontor, och sen la jag på en hel massa katedral reverb, så låter det så här. Men det kan även signalera isolation och ensamhet. Alltså i hör man ett stort utrymme, så har man också känslan av att det här utrymmet kan fortsätta i evighet och att det är ingen annan där. Mackin nämner också att alla ljud har ju alltid en någon form för eko, reverb, men om det är mycket ljud
många ljud samtidigt så hinner vi inte att höra ekot innan nästa ljud har tagit över. Och det betyder också att ett ljud med mycket rumklang signalerar då ensamhet, lugn, men, eller också tomhet. Att man är själv. Sammanfattningsvis då om Mackens kriterier. Om man ska börja med ett mått av kritik så skulle man kunna säga att han kanske är lite väl upptagen av staden, av skit och buller, av punken, av det moderna, av maskiner, av att verkligheten är lite skitig och skränig och stökig. Han kanske har en bakgrund som punkare, vad vet jag. Men den stora fördelen som jag ser med den här listan som jag har varit inne på är att alla kategorierna är flexibla. De är undersökningsområden snarare än en sån här checklista. Alla punkterna nästan är, eller de flesta av dem, är tvetydiga. Och det kräver, eller bjuder in åtminstone, till en förtolkning. Och det är rätt väsentligt att just att man inte går till listan och säger och tänker, okej, okay, högt ljud, raspigt, alltså har det den här och den här betydelsen. Det kan mycket väl tänkas att vissa kombinationer av kriterier gör det mer uppenbart att det pekar mer uppenbart till exempel mot aggressivitet till exempel. Men det är du som uttolkar och som analysator eller analytiker heter det, som har ansvaret för den förtolkningen. Den kommer inte av sig själv. Det kan vara värt att ha med sig när ni själva ska skriva era analyser. En tredje punkt. Mackens analysgrepp går mycket, mycket djupare in i sociala och kroppsliga företeelser än vad man är van vid från konstmusikanalys. Alltså om man gör en Schenker-analys eller en funktionsanalys av en Bach-koral så ja, visserligen så har jag understrukit det här med spänning och dominanten och ledtonsverkan och drivet från ett akkord till ett annat. Men det är fortfarande hyfsat abstrakt. Det är det jag menade i inledningen med att populärmusik och populärmusikanalys har ett mycket mer konkret perspektiv än vad den konstmusikanska analysen ofta har. Det är mycket möjligt att det är de samma kroppsliga företeelser som gör sig gällande även i konstmusiken, men stiliseringen, alltså abstraktionsgraden, är mycket större. Det är inte en tillfällighet att alla Mackens kategorier då på något sätt har direkt med kroppen och med rösten att göra. Medan tonika och subdominant och dominant nog mera har med tonsystemet och med den tradition som de har använts i upp genom seklen att göra. Det ska också säga att det betyder inte att det ena är bättre eller sämre än det andra. Och det betyder inte heller att det är vattentäta skott mellan populärmusik och kontmusik även på det här området, vilket vi ska komma in på lite längre fram. För det är en sak som saknas i Mackens lista och det är själva musiken. Alltså det som skulle kunna nedfällas i noter. Det som skulle kunna skrivas ner i noter. Alla punkter handlar om frambringandet av ljuden. Men själva musiken, noterna, ackorden, tonarterna är helt frånvarande från Mackens lista. Och där kommer då den andra texten
in som ni ska läsa till i samband med den här gången, och det är den här texten av en viss Öström. Och det är det han försöker råda bot på i sin artikel om att analysera Dylan-låter. Vilket vi går över till nu. Det vill säga, vilket blir ämne för del 2 av den här föreläsningen från Oskar Hammer, Glasvatten.